Nu inför vi i det socialdemokratiskt ledda styret i Göteborg gratis körkort till dig som går vård- och omsorgsprogrammet på gymnasiet. Att ta körkort, det är dyrt idag och det är faktiskt inte alla som har råd att göra det. Särskilt inte bland unga. Och samtidigt så behöver man ofta ett körkort när man jobbar inom omsorgsyrken. Ni som väljer att studera vård och omsorg, ni är oerhört viktiga för vår stad. Därför så vill vi satsa på er och till hösten, då blir gratis körkort en verklighet.